När alla sammankomster är genomförda och alla uppgifter är ifyllda är det dags att signera listan. Arrangemanget är klart att signera när den gröna texten "Arrangemanget är klart för signering" och länken "Till signering" syns. Om någon uppgift saknas blir texten blå och det finns information om vad som saknas innan det går att signera. Om du som är ledare inte har varit närvarande vid någon av sammankomsterna får du meddelande om att den vikarierande ledaren måste signera den sammankomsten innan det går att skicka in listan. Den som är vikarierande ledare loggar in med sina uppgifter i e-listan och signerar de aktuella sammankomsterna. Därefter kan du som huvudledare signera hela arrangemanget. Titta igenom översikten som visas så att allt verkar stämma. När listan är signerad går det inte längre att göra ändringar. Klicka på knappen "Skicka signeringskod till min mobiltelefon" och en kod skickas till det mobilnummer som du angett. Du får en kod via SMS. Koden går att använda i 15 minuter. Sedan måste du begära en ny kod. Fyll i koden i rutan och klicka på "Verifiera kod". När koden är verifierad klickar du på "Signera arrangemanget". När du ser den gröna rutan med texten "Tack för att du signerat" är listan signerad och skickad till Bilda. Om du vill fortsätta arrangemanget med deltagare från gruppen kan du fylla i uppgifterna i formuläret som visas. Om du inte vet exakt startdatum kan du fylla i ett preliminärt datum. Du kan senare ändra datumet via e-listan. Du kan välja vilka deltagare i gruppen som ska fortsätta. Även deltagare kan läggas till eller tas bort senare. En ny närvarolista skapas och den dyker upp bland dina arrangemang så snart den hanterats av Bilda. Om du väljer att inte skapa en ny närvarolista i det här läget så måste du kontakta ditt Bilda-kontor när du vill skapa en ny lista. Det är därför klokt att fylla i preliminära uppgifter om du planerar att fortsätta.